Den enklaste trenden som man kan se just nu och tydligaste trenden, det är väl att vi har en jättestor tillväxt på vegetariska proteiner. Och när jag säger proteiner så är det väl den delen som är mitten på tallriken när vi konsumerar mat. Det är köttbiten, det är kycklingfilén eller det är fisken. Och så har vi då det vegetariska proteinet som har kommit som ett alternativ. Och här ser vi att vi har otroligt stora tillväxttal. Det här kan jag säga är dessutom lite gamla siffror. Det är siffror från 2019. Där vi då såg en utveckling på vegetariskt med 38%. Den tillväxthastigheten har mer än fördubblats. Så nu så är det en tillväxt på 70% från en då volym som är något liten, men växande kontinuerligt. Och en del av de här gamla proteinerna ser vi också naturligtvis är inte på utåtgående, men de kommer att få dela med sig av totala magmarknaden med det vegetariska i stor omfattning. Om vi byter slide en gång till så kommer vi att se att även när det gäller mjölk så är det på samma sätt här att vi ser en stark tillväxt inom det som vi kallar mjölkanaloga produkter. Det är alltså det som är utbytbart, eller utbytbart mot mjölk, eller det som är mjölk som är utbytbart mot andra produkter. Här har vi också en otrolig tillväxt. Den har dessutom eskalerat ännu mer och går ännu fortare just nu. Och främst drivet av havre, och det är väl vi glada för i Sverige eftersom vi också har en ganska stark havreproduktion i landet. Men den kommer säkert behöva ökas, även den. Vi tar nästa slide igen. Så om man tittar på den utvecklingen väldigt kortfattat som jag redogjorde för nu så kan man ju säga att vi har de här fyra olika proteinområdena. Så ser vi det att den röda stapeln, det är det som vi kallar för det röda köttet. Och tittar vi med en horisont på 10 år så ser vi att vi kommer att gå från ungefär 47-48% andel av det röda köttet till att hamna någonstans runt 25% av den totala konsumtionen. Den starkaste tillväxten, eller den största proteinkällan framöver, uppskattar vi kommer att vara fågel. Och de gröna proteinerna kommer att växa i sån hastighet att vi faktiskt har passerat konsumtionen av fisk, men också börjar närma oss konsumtionen av rött kött.